Kristina Albinsson heter jag. Jag är före detta lärare, jobbat som lärare i 42 år och har varit pensionär sedan 3 år tillbaka. Jag har nu skrivit den här boken, Det 25:e barnet. Det är en biografi skriven i romanform och det är berättelsen om Aaron Matthesius. Det där namnet Aaron Matthesius, det dyker upp för länge sedan. Det nämndes i familjen. Han är en förfader till mig. Åren gick och jag kunde inte släppa den här Aaron Matthesius. Han verkade så himla intressant. Jag började så småningom besöka platser som han hade bott på och börja söka mer och mer fakta om den här mannen, för det finns fakta. Det här är, som jag sa, en biografi och jag har hittat ganska många, mycket i källorna om honom. Men jag har också varit tvungen att ibland anta, hålla för troligt och gissa. Så den är skriven alltså i romanform. Pojken Aaron, han föddes 1736 i en liten by i Finland, Österbotten, som heter Pyhäjoki. Den här byn, den ligger vid älven med samma namn, Pyhäjoki, ganska nära där den mynnar ut i Bottenviken. Hans far var präst och så hade männen varit i den här Matthesius-familjen i många, många generationer. Det här att fördjupa sig i 1700-talet har varit otroligt intressant och roligt. Och det finns så mycket som jag har pratat med allt och alla om, med alla människor med. Men jag ska försöka begränsa mig till några saker som jag tycker är lite intressant med 1700-talet. Och som berör Aaron. Något av det som jag håller just för troligt, det är att högst sannolikt egentligen, det är att pojken Aaron var mycket medveten om döden. Jag anar att han var ett känsligt barn. Kanske var han rädd för döden nästan jämt när han var liten. För ett barn på 1700-talet så var ju döden ständigt närvarande, tänker jag mig. Och det var ju inte de vuxna, de gamla som försvann och dog, utan det var ju de som var som en själv, det var ju barn. Rätt vad det var kunde någon liten kamrat ryckas bort, någon sjukdom kanske. Eller ett småsyskon som man hade börjat tycka väldigt mycket om kunde plötsligt drabbas av någonting och inte leva mer. Eller en stora syster, storebror som ju alltid funnits där. Jag tänker att det fanns ju också det här grubbleriet kring var man skulle hamna någonstans. Var det i himlen eller var det i helvetet man kom? För Arons del så var det lite speciellt. 17 av hans syskon som fötts före honom hade dött. De flesta under sitt första levnadsår. Han var nämligen sin fars 25:e barn. Det var inte en kvinna, utan det var 2 äktenskap. Den första hustrun hette Anna Portinus. En tjej, 19 år gammal och prostdotter i byn. Hade gift sig med Arons far, som hette Nils Matthesius. Hon födde 16 barn. 5 av dem överlevde barnaåren. Den här familjen kom så småningom att bli tvungen att leva i flykt. Det var under det stora nordiska kriget, den period som kallas den stora ofreden, när Ryssland ockuperade Finland. De flydde till den svenska sidan och bodde där mellan 1714 och 1721. Under de här 7 åren så födde Anna Portinus 5 barn och bara 1 av dem överlevde, flickan Margareta. Fadern gifte om sig med Maria Niskanen. De fick 9 barn. Endast 3 av de 9 blev vuxna.
Och den här Aron, han var den som föddes allra sist. Och han var alltså en av de 8 överlevarna. Man kan ju fundera på om barnadödligheten var så förväntad att man kanske inte sörjde så mycket som man kanske gör. Jag vet inte, men jag för min del vill tro att det ändå var det vanliga att man sörjde. Jag har stött på 2 texter under mina efterforskningar som i alla fall visar på det. Det ena är den fantastiska boken Per Stenbergs levnadsbeskrivning. En självbiografi av en samtida präst. Han levde också på 1700-talet och in på 1800-talet. Han skrev hela sitt liv dagboksanteckningar och mot slutet av livet så sammanställde han det till tusentals sidor. En totalt naken och ärlig och underbar självbiografi där han berättar om allt. Till exempel så berättar han om när familjen drabbades av kopporna 1770. Syskonen och han själv insjuknade, många av dem, och tillfrisknade. Men för den lilla charmiga lillebrodern Nathanael så gick det inte så, utan han dog 10 månader gammal. Stenberg skriver om det att han, den här lille, han hade precis lärt sig gå och han lockade dem ständigt till skratt. Ett så kvickt och nöjsamt barn minns jag mig ej hava sett. Denna vår kära bror vars avsaknad gjorde oss en hjärtans sorg. Den andra jag tänker på är Carl Michael Bellman som i sin sorg över den döde lille pojken Elis, 2 år, skrev en vaggvisa. Lilla Karl sov sött i frid. Det var året 1787 och man ser liksom framför sig hur Bellman står och betraktar sitt nya lilla barn, Karl, hur han ligger och sover och tänker på Elis som är död och begrundar det här. Och det är en gripande text tycker jag som avslöjar sorgen över det döda barnet just och oron för att den här lille Karl inte ska få leva. Världen är en sorgö. Bäst man andas ska man dö och bli mull tillbaka, skriver han ju. Men så i den här lilla dikten så vänder han i alla fall liksom lite trotsigt sina tankar mot det som är ljusare. Och så ser han framför sig hur han och lille Karl, de ska klippa figurer, de ska bygga korthus som de ska blåsa i kul. Och de ska sjunga. Och mamma, hon ska minsann ordna både guldkappa och guldskor åt den lille. Och pappa, han ska sticka åt honom lite namna. Så jag tror nog att sorgen fanns där, precis som nu. Men kanske var beredskapen större för att det inte skulle gå väl. De här 2 små barnen, Per Stenbergs lillebror och Bellmans son, dog av kopporna. Men vad var det i all världen som barnen dog av? Tittar man i kyrkböckerna, i dödböckerna, så ser man till exempel att det inte sällan drar fram farsoter som mässlingen, röksot och kikhosta och skördar många, många små offer. Och så kopporna naturligtvis. Ibland är det mer ospecifikt. Det kan vara diarré, svaghet eller slag. Sen var ju det en starkt bidragande orsak, självklart, trånga hem och undernäring och svält. Men Aron Mathesius, han överlevde barnaåren och han fick ett relativt långt liv. Han var prästson och han fick gå i skola. Jag tänkte prata något om skolan också. Alla var ju tvungna att lära sig läsa på den här tiden. Efter 1686 års kyrkolag så var prästen skyldig att se till att alla i socknen kunde läsa. Det var ofta föräldrarna eller klockaren som såg till att de lärde sig så pass hyggligt så att man slapp att skämmas när det var husförhör och prästen kontrollerade läskunnigheten. De lite mer förmögna samhällslagren, de anställde väl ofta en informator till barnen.
Aron fick säkert sin grundundervisning av sin styvfar. Men när det var klart så skulle han börja i den så kallade trivialskolan. Trivialskolor fanns ju i både Sverige och Finland. I Sverige var de för gymnasieförberedande, men i Finland så var de universitetsförberedande direkt. Och där Aron hamnade, det var i Uleåborg som låg norr om hemby. Det var fyra klasser i trivialskolan, men man kunde få kämpa på ganska länge innan man klarade det. Det kunde ta upp till 8 år säkert. Inte ovanligt med 2 år i varje klass. De hade bara ett klassrum, det var vanligt. Så där samsades 4 lärare, 4 klasser. Det var ett våldsamt oväsen, har jag läst emellanåt. Ingen studiero där. Och för Aron så tog det bara 5 år att ta sig igenom trivialskolan. Så det var ganska raskt marscherat. Därefter så hamnade han i Uppsala. Studerade vid universitetet. Harvade i 10 år innan han tog en magisterexamen. Säkert fick han göra, eller gjorde han uppehåll i studierna då och då för att förtjäna sitt uppehälle, och då var det den största sannolikhet som informator. Det var inget drömjobb, har jag förstått. Det var så mellansitt som var informator. Man var inte riktigt tjänstefolk och man var inte härskapet heller. Och så fick man ofta dela sovrum med de små gossarna. Och sen var det ju, bara för vi talar om förr i världen, så är det inte så att barnen var snälla och lydiga. Utan det kunde vara nog så besvärligt med discipliner. Man kunde också ha tur förstås och hamna i ett öppet och generöst hem med stimulerande miljö. Han blev gymnasiet klar och prästvigdes därefter i Åbo. Sen började det riktigt stora äventyret för honom. Och det var att han fick arbete som präst i Svenska kyrkan i London. Där blev han kvar länge, 16 år. Ska inte komma till det lite grann. Men de här utlandsförsamlingarna, de fanns ju lite varstans. Det var inte så att det var ett påbud från Sverige att det skulle startas upp sådana församlingar utomlands. Utan det här var ett gäng unga energiska killar mellan 20 och 30 år ifrån verkligen till Skara som startade den här i London. Inga problem, det var trosfrihet i England. Man var generös mot utländska, att det såg sig ner utländska församlingar. Kungen i Sverige, Karl den 12, på den tiden, han hade absolut inget emot att det startade protestantiska församlingar i utlandet. Ja, det fanns en dansk församling i London, dit svenskarna gick. Men de här unga männen, de tyckte inte att det var tillräckligt bra där helt enkelt. Så de startade en egen. De fick ett tips från danska kyrkan hur man kan få lite ekonomi på det här med att ha församling. Och det var skeppsavgifter. Varje fartyg som kom till London från Sverige kom sedan att betala en avgift till Svenska kyrkan eller församlingen där. Och det blev en liten hjälp. Och vad var det för människor som bodde i London redan 1700-talet? Det var handelsmän, en del väldigt rika, borgare och så en mängd hantverkare. Och så var det ju sjömännen som var där tillfälligt förstås. Församlingen bildades 1710 och den fick namnet Ulrika Eleonora efter kungens syster. Och som sedan blev regent när han dog 1708. Den finns kvar fortfarande, livaktig församling. Även om de har en ny kyrkobyggnad. När han kom till London så tänkte jag mig att han var full av energi. Han var en människa, och det har jag läst i källorna, jag har inte bara hittat på, som ville så otroligt mycket i livet. Han upprördes lätt av det som han tyckte var fel eller av maktmissbruk. Och han hamnade inte sällan i kristet. Mycket dramatik och motsättningar i den här församlingen, och arbetsbördan var väldigt tung. Många präster brände ut sig. Och det gjorde också Aron.
För det finns en grej med Aron som jag tror, anar, håller för troligt. Och det är att han kände en slags plikt. Han var förpliktigad att lyckas i livet. Han var, hade fått nåden att överleva. Han var en av de 8 överlevarna av 25. Han var den sist födde dessutom. Han måste lyckas. Och han måste nog bli lika bra som sina äldre bröder. För jag tänker mig en anledning till att jag tycker det är skojigt att skriva om en människa på 1700-talet till exempel. Det är att jag tror att vi har väldigt många föreställningar om hur det var förr i världen. Men jag tror också att så mycket var lika. Jag tror att det här med Arons komplex, hans glädjeämnen, hans osäkerhet, hans humor, jag tror det är ungefär samma. Det är inte så stor skillnad. Men för Aron så tror jag just att det här med lite känsla av komplex och tvånget att lyckas ibland gjorde livet lite besvärligt. Men han blev som sagt slutkörd i London och lämnar staden ganska deppig. Men det har mycket mer att erbjuda livet för honom. Och om man är intresserad av att läsa om Aron Matthesius livsresa så heter alltså boken Det 25:e barnet, berättelsen om Aron Matthesius. Jag ska bara helt kort nämna att jag har en bok till stående här, den som jag skrev först, min första bok. Den heter Syskonband, är också knuten till släkten. Bygger på en stor brevsamling som mina föräldrar hade. Brevväxling i min farfars familj. Min farfar och generationen före honom. Och de där breven blev en inträdesbiljett för mig till 1800-talet och första hälften av 1900-talet. Otroligt spännande projekt att arbeta med den där boken. Så att den finns också här till försäljning. Eller om någon bara vill titta på den. Tack så mycket.